Goddag! Nästa sak jag tänkte visa kommer att bli ganska så snabbt faktiskt. Det är så att jag har redan sedan tidigare långt före kära du som jag skapade mig mitt konto på GitHub så har jag gjort ett webbprojekt redan och ja, jag vill helt enkelt lägga till det här webbprojektet på GitHub så hur gör jag det? Jag tar och börjar med att hoppa till min desktop för där är det tryckt minsann. I mitt på min desktop så finns det en mapp som heter Tech Solutions. Det var en webbsida som jag har gjort. Tech Solutions består av några ikoner, någon bild, en indexfil och en stilmall. Så de här filerna är de som ingår i mitt projekt. Det jag vill göra är att skicka helt enkelt det här projektet till GitHub. Så jag tar och startar igång Visual Studio. Där har vi den. Och det jag gör är att jag tar och öppnar mappen som vi har med Tech Solutions och öppnar den här mappen så. Här har vi min kod. Ser ut som man kanske hade förväntat sig. Webbsidan i sig. Kan väl kika på hur den ser ut. Tech Solutions webbsidan ser ut på det där sättet. Jag har lite länkar. Jag har en sån här. Jag har tre sektioner. Där jag kan prata om mina produkter, eh, mina tjänster och så vidare. Jag har en video och så vidare och så vidare. Jag har en footer till och med, minsan. Så! Jag har eh, som vi ser här eh, en strutt av HTML-kod och eh, jag har dessutom en stilmall för att få ordning på det där. Det är ett färdigt projekt helt enkelt. Bland ikonerna så ser vi att jag har några bilder och bland images så har jag även några stycken bilder. Jag vill helt enkelt skicka allt det här till GitHub så att jag kanske kan dela med mig av mina idéer på hur man kan göra en sån här sida. Så hela mitt projekt vill jag skicka upp till GitHub. Det är inte krångligt. Jag trycker återigen på source control-knappen och säger Initialize repository. Här finns det då flera stycken filer som ska skickas upp. Det jag gör är att jag skriver ett litet meddelande. Eh, tech. Solutionsprojektet. Sådär. Vi stavar rätt någorlunda också. Och jag tar och committar det här. Och publish branch på den här. Jag vill då publicera det här till en ny public repository så jag trycker på public-knappen där. Den håller i bakgrunden på att synka upp alla förändringarna och jag ser här nere ett meddelande om att Teacher Testing Tech Solutions repository finns på GitHub. Jag Kan väl stänga av den där och hoppa tillbaka till webbläsaren. Här har jag ju utan att ha laddat om så har jag före jag startade har jag ett Projekt som heter Webbtest. Om jag nu reloadar sidan. Ser jag mycket riktigt att Webbtest ligger där och den nya Tech Solutions ligger där. Under Tech Solutions så finns det här två stycken HTML-filer och två stycken mappar. Jag kan klicka på HTML-filen och se all kod som finns i HTML-filen. Jag kan trycka på stilmallen för att se all kod i stilmallen. Faktum är att jag kan trycka på images och se att alla bilder som jag har skapat ligger uppladdade helt enkelt. Jag kan då se en liten förhandsgranskning av hur en bild kan se ut och så vidare. Om jag hoppar tillbaka till text Solutions så ser jag saker och ting i Tech Solutions. Och om jag trycker på teacher testing så ser jag helt enkelt alla repositories jag har. I det här fallet är det två stycken repositories så på det tämligen enkla sättet kan jag ta ett projekt som ligger på min ordisk och helt enkelt bara putta upp projektet till GitHub och eh, göra det tillgängligt för andra att kunna se det. Observera dock att eh, med gratiskontot så är alla repositories man skapar publika, det vill säga alla kan se alla filer. Men på det enkla sättet kan vi då ta, ta och skicka upp våran källkod till github.com. Kors vad smidigt.